Ja, kära vänner. Det är en ny vecka. Det är ny dramatik. Det är nya intryck. Det är ett nytt tillfälle i jordens genom tiderna största folkbildningsprojekt, som dessutom baseras på en amerikansk stingoperation. Tiden sluter sig i ring. Och vi kommer tillbaka till sånt som vi borde ha gjort annorlunda för länge, länge sedan. En vägledning idag är följande textrader som skrevs för länge, länge sedan. Det handlar om en bok. Den heter Oavgjort i två krig, skriven av en Harry Järv. Den innehåller massa saker i den här boken. Och det kan ju vara värt att dra sig till minnes i det här läget när kriget pågår mot nazismen. Vinterkriget onödigt är underrubriken. VSB-fördraget mellan Sovjet, alltså vänskap, samarbete och bistånd mellan Sovjetunionen och Finland, slöts 48 vid 25-årsjubileet den 4 april 73, överraskar Kekkonen sin åhörare genom att i högtidstalet lägga grunden för en ny syn på några av de mest avgörande skedena i vår nya historia. Han talar om den höga grad av följdriktighet med vilken Sovjetunionen, vars trygghet i följd av Hitler-Tysklands krigspolitik, utsattes för allvarligt hot. I enlighet med sin defensiva utrikespolitik eftersträvade i att förhållandet till Finland genom avtal bringa reda i grannrelationerna. Kekkonen syftade på Voroshilovs trevare 1937 och Jartsevs kontakter 38-39. Voroshilov nöjde sig inte med utrikesminister Holstis försäkran om att Finland önskar leva i fred med Sovjet. Och Jartsevs förslag om ett bilateralt tvåfördrag eller försvarsfördrag ledde heller inte till något resultat. Förhandlingarna avbröts till följd av det bristande intresse Finland visade, sa Kekkonen. Följden av detta blev sedan vinterkriget. Denna nya syn på förspelet till vinterkriget hade Kekkonen från Johannes Suomis då helt färska doktorsavhandling Vinterkriget bakgrund 73, ny upplaga 89. Suomi fick som tack ensam tillgång till Kekkonens arkiv, som han sedan utnyttjade för sin sexbandsbiografi över Kekkonen 86-96. Ensamrätt skadligt i forskning, men från 95 är arkivet dock efter prövning tillgänglig för doktorander i historia. Sonderingarna berodde på Sovjets fruktan för ett anfall från Tyskland. När Sovjet sedan anföll Finland 39 var Tyskland och Sovjet i förbund med varann. Det var en non-aggressionspakt mellan Finland och Sovjet som inte ens var värt pappret den var skriven på, trots att den var uppsagd. Inte ens var uppsagd alltså. Mm. Det är märkligt det där. Det tycks gå igen det här alltså. Gå tillbaka. Ja, om den svenska befolkningen har dålig kontroll på sin historia så kan vi trösta oss med att det finns andra som i vart fall har lika dålig kontroll. Det tror det var uppenbart idag. Just idag. Och idag då skriver vi den 16 maj 2022. Och det är händelserika tider. Och då är det dags för ett måndagsmys. Ja, kära ni, vad ska man säga? Ni ska ha ett stort tack. Det ska man säga. Det här går fantastiskt, det märker ni själva. Ni märker hur det här kristalliseras ut. Hur det destilleras ner. Hur det blir liksom essensen av problemformuleringarna som kommer ner till ord nu. Det är mycket som går tillsammans. Vi ska ta några fler utdrag ur böcker idag faktiskt. Det är väldigt speciella tider. Det blir ingen sån här jättedunsar som tjockböckerna och sådär, utan men det blir en hel del, om man ska kalla det för högre
informationsmässig dignitet på det här idag. Därför att det här går ihop så väldigt, väldigt mycket här. Och det är inga så att säga, små fotspår som sitter i den historiska sanden när det gäller svenskt vidkommande. Men som sagt, det största av tack för gåvor på Swish och Patreon. Det är, kommer att behövas en massa sånt här nu. Framgent alltså. För nu börjar det verkliga arbetet i det här. Ni ska ha ett stort tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och det blir enorma genomslagseffekter på det här när ni så att säga i egna poddar och vidare då talar om att det är ganska bra med den här sökrutan. Det finns det mesta under de senaste 15 åren i vart fall där. När det gäller, som finns det naturligtvis en hel massa med historik också i det här såklart. Det är ju det allting bygger på så att säga. Och sen ska ni som vanligt ha ett tack för att ni hakar på Telegramtjänsten. Och som alltid nu är en ny film ute på freedompeople.se, alltså thefreepeople.se, vad står det? Och ja, vad ska vi säga? Nu är vi ända framme vid Epstein, Hambro, Hambrobanken och så vidare. Hur det här sitter ihop. Vi har pratat om det på föreläsningar. Vi har gått igenom det här i olika sammanhang. Och nu finns det i lättsmält version på anglosaxiska för säkerhets skull. Så att det här ska kunna nå ut till en bred internationell publik. För det kommer krävas nu. Inte minst i ljuset av vad som faktiskt tilldrar sig här hemma. Och det här historien med NATO-anslutningen nu med Sverige och Finland. Och varför är det så viktigt? Jo, det är därför att det sitter så intimt förknippat det här. Och det här med turerna kring historien bak till 1809 och den här kongressen i Wien 1815. Det här är alltså inga småsaker och det är någonting som den svenska befolkningen inte har en jävla susning om i någon bredare form av allmänhet. Det är bara så och det är ändå fundamentet till hela det svenska samhället. Det är en bra grej att faktiskt ha koll på i det här. Och vad ska jag säga, det blir ju lite grann Finland i stormens öga i det här. Och ja, det är, kommer fram en hel massa saker i det här. Finland i stormens öga är en annan bok som heter så här faktiskt. Och den handlar om marskalken Gustav Mannerheims hemliga perm S32 från åren 32 till 49. Och man behöver inte vara särskilt forskningsmässigt begåvad. Man kan titta på bilden här frampå då och se ungefär vilka gubbar det är som finns då porträtterade där. Så kan man utifrån det kanske möjligen dra slutsatsen att det kan ju innehålla någonting om det har någonting med det. Det spelar ingen roll hur mycket de här kämpar som har författat den här boken ens. Alltså, även om de kämpar aldrig så mycket det bara går så kommer det läcka igenom nu. Det går liksom inte att hålla tätt. Det här är gjort för att hålla informationsspridningen på, eller så att säga vertikal fortfarande. Och finns det krafter som rör sig här, då viker det. För det har ingen som helst styrka i sidan att hålla ihop det. Det blir liksom, men hur kommer det där sig då? Ja, men menar de att de inte hade något avtal då med tyskarna om trupp på platsen och såna här grejer? Och det tycker naturligtvis ryssarna var toppen, för de hade ingen aning om att det hade pågått förhandlingar om såna här saker. Det var inte därför de gjorde de här som man oroade sig för, som vi just läste upp om. Det var inte så, nej. Nej, det var liksom inte värt pappret det där. Ribbentrop, Molotov där, det var värt jävligt mycket alltså. Mm. Och ändå var det där med Barbarossa kom sen alltså. Jaha. Ja. Det ser så där ut alltså. Och om vi knyter tillbaka, för vi hamnar ju mycket i det här NATO-grejen. Och då måste man ju ha klart för sig, hur ser det här ut i botten? Vilka strukturer finns det? Vilka intressen finns det som har verkat över tid med vilket syfte egentligen? När ryssarna säger såna här saker som att de tänker röka ut nazismen. Vad är det de menar egentligen? Det kan man ju fråga sig lite grann. Och
Om vi kommer in på de här senaste delningarna som vi tar först då i det här. Hur kom den här symbolen med antisemitism? Hur kom den in i Finland då? Och den hamnade ju till och med på svenska flygvapnets emblem där alltså. Och det skedde alltså genom en svensk adelsman som hette Erik von Rosen. Alltså von Rosen-familjen kände inte den, någon form av... hade inte någon kopplingar till någonting som, jag inte vet jag liksom, eller kanske var så. Var inte en Herman där alltså? Ja, inte Hermans Denkmalle utan han är ju för sig på samma tema, men fast det är något tidigare, det är ju lite tidigare det alltså. Det med Teutoburgskogen. Jag undrar om det är lustigt med att bo Teutoburg, det är lite så komiskt, jag kan inte låta bli skratta åt det. Ja, ja. Jaha, och... ja, han hade gett ett plan då till Finland 1918 med en blå svastika målad på och ja, han tyckte det var liksom en tursymbol helt enkelt. Men han måste ju rimligtvis då någonstans, i alla fall så vet man ju att familjen von Rosen hade kontakter med familjen Wallenberg. Han måste ju någonstans i det här också kanske tänkt att det var, fanns andra delar. För det var väl ändå så att ASEA använde den här loggan också. Någonstans där började vi ungefär samtidigt som det var någon ölhalskupp där i samband med det där, va? Och sen fick de ha kvar där i 10 år utan att någon sa något. Det var ingen upphovsrättsintrång för det där. Men det spelar ingen roll. Nej, nej, då vet vi det. Immaterialrätt var ingen viktig grej då helt enkelt. Ja, som sagt, och man tog bort den här svastikan då, då det, ja, under 2020 alltså, och de har haft den i 100 år alltså. Är inte det lite märkligt? Kanske ryssarna missade det? Kan det vara så? Ett svart hakkors på blå botten. Ja, jag vet inte. Jag vet inte hur det kan förhålla sig. Det är ju lite lacho. Hur som helst då. Den här boken avslöjar då helt sensationellt. Då, ja, med dåtidens mått kanske faktiskt. Men inte riktigt idag, men i alla fall... För många blir det en överraskning då att även efter Molotov-Ribbentrop-pakten höll två optioner öppna då från sovjeternas sida då. Alltså, redan den 15 oktober 39 slöts en hemlig överenskommelse med västmakterna undertecknad av Churchill. Västmakterna godtog en rysk ockupation av Finland och kunde ju inte gärna säga nej, för de låg ju bakom Tyskland också, va. Men så att säga, det är den djupa staten eller inte den djupa staten vi pratar om, men alla var alltså inte insvurna med det här. Och teatern måste upprätthållas utåt till varje pris alltså. Sen att man inom den djupa staten sen har gjort olika insatser på olika utfall i det här, det får ju naturligtvis det här att bli lite mer komplicerat. Men det är naturligtvis så att en del hade ju panta in sig lite hårdare så att säga på den anglosaxiska amerikanska delen, och några hade pantat in sig hårdare på den mer engelska eller brittiska delen i det här. Men när Hitler kom på den här briljanta idén med att skicka häst, va, då hade han garanterat helt gravt missbedömt lojaliteten mellan City of London och Wall Street. Det är helt uppenbart. Och vi gjorde tappra försök, i alla fall tyckte jag det var tappert, för då liksom, jag tyckte jag tjatade. Men så att säga, och förklara hur kommer det här sig egentligen, och vad var man rädd för, varför var det viktigt att det var så hemligt för? Vem var den fruktansvärde diktatorn Adolf Hitler så in i helvete rädd för i det här? Hur kom det sig till exempel att Helmut Ternberg kände till Barbarossa innan generalerna i princip som gjorde planeringen gjorde det? Hur kommer det här sig? Varför diskuterades de här frågorna överhuvudtaget på Särö innan? Hur kommer allt det här sig? Vad pysslar man egentligen med inom den finska underrättelsetjänsten i de här sammanhangen? Varför tog man dem till Sverige? Det verkar som att man hade kopplingar till Sverige. Men om de hade kopplingar till Sverige, om man dessutom gjorde sådär med Barbarossa, hade man mer kopplingar? Hade man mer kunskap? Hade man mer information? Kände man till någonting om Sovjetunionen? Hade man rent av infiltrerat Sovjetunionen från början i det här? Vilka arrangerade den ryska revolutionen? Vilka arrangerade det rysk-japanska kriget? Vilka intressen finns bakom? Vilka finns kopplade? Hur ser det ut med kopplingar till Hambrobanken till exempel i det här? Hur ser det ut med familjen Hambros kopplingar till Danske Bank? Hur ser de ut? Hur ser kopplingarna ut till Robert Maxwell? Hur ser Maxwell-kopplingarna ut till Epstein? Hur ser Epstein-kopplingarna ut till Handels? Och så vidare. Och så vidare. Ja,
Och ja, västmakterna godtog alltså en rysk ockupation av Finland och Baltikum och planerade för egen del ockupation av Danmark, Norge och Sverige. Dubbelspelet från London och Moskva syftade till ett gemensamt anfall under sommaren 40 mot Tyskland. Och den militära och hjälpexpeditionsstyrkan som utlovades till Finland under vinterkriget av västmakterna var endast ett cyniskt svepskäl för att underlätta ockupationen av Norge och Sverige och besätta de svenska malmfälten. Men framförallt var syftet att nå kontakt med Röda armén och tvinga Hitler till motåtgärder. Vi kan här se hur Churchills idé från första världskriget att skapa en Östersjöfront skulle förverkligas och utgör ett dödligt hot mot Tysklands norra flank. Författaren låter oss också följa stormakternas hemliga bakgrundspolitiska spel med främst Finland från tidigt 30-tal fram till fortsättningskriget 41 och Operation Barbarossa. Då. En intressant och spännande bok som inte lämnar oss i ro för en del två publiceras. Så finns en del där alltså. Och det här är ju sånt som i dagens läge är vad man kan kalla för hyfsat aktuellt då, då. Hyfsat alltså. Det går ju liksom inte att diskutera emot. Problemet är nu att den som har skrivit och författat den historia som vi allmänhet får oss till livs har haft en idé om att det är inte verkligheten som ska återspeglas. Det är inte det. Det är någonting annat. Det är någonting som ska passa enskilda nyttomaximeringssyften. Och ja, som sagt, det är bra nu att känna till varifrån vi kommer, varför vi är vad det är. Det duger inte att sitta och göra som ja, stora delar av den här alternativrörelsen liksom. De har ingen aning om varför de är där de är. De kan inte definiera eller göra en problemformulering som ens kan misstas för att kunna leda till lösningsorientering. Det finns ju inte ens på en karta. Det är bara så. Man måste ha den strukturella grunden till varför vilka intressen har agerat som de har gjort över tid i det här. Annars vet man inte hur man ska hantera det. Det går inte. Och det kom ju mycket, så att säga, hur har det här gått till då? Vi har ju det här kända då bullhorn eller jallarhornet eller kattlaluren eller vad vi nu väljer att kalla den där historien för. Vi har ju den i det här. Och där är det ju så att säga helt centralt att vi då så att säga förstår att någon har tänkt på det här, någon har planerat det här. Om nu med Twitter till exempel som sker. Ja, nu är det ju ett jävla tjat om det här, men om man nu har liksom, hur många människor per 100 är det som är bottar då då? Är det 5 liksom, eller är det 3 eller vad är det för någonting? Hur många procent? Är det allvarligt? Ja, men man kan ju tänka att de som har betalat alla de här pengarna till de här bolagen då, som har köpt då annonsplatser och sådär, de kanske inte är så där jävla intresserade av att betala eller ha betalat. Om vi säger att det skulle vara så mycket som 50% av publiken som är troll och bottar, då kanske inte just annonskostnader är så där jättebra va? För dem. Nej, det kan vara. Det kan ju bli liksom någon form av rättslig påföljd. Man kan ju nästan säga så här, det är ju någon form av kvalificerat bedrägeri där man redovisar då att man har en viss räckvidd då på sin verksamhet. Och sen visar det sig då att den här räckvidden, det är bluff helt enkelt. Rakt av. Och ingenting annat. Då blir det ju liv alltså. Kommer de andra mediejättarna våga ha kvar sån verksamhet i ljuset av det här? Ja, de är nog inte så jävla dumma så de inte har fattat att det här är ju liksom inspelat och klart nu då. Det var ju för länge sedan. Länge, länge, länge sedan alltså. Ja, det är ju intressant kanske att tänka på. Som sagt, ja, det här med Finland och Sverige och NATO, det är ju som det är nu och det kommer ju att bli en, så att säga, en rätt så stor spelväxlare kan vi ju uttrycka det som, och det är väl då ryska utrikesdepartementet rätt eniga med
vår analys i då. Det är väl rätt så självklart kan man tycka. Och det är som sagt, det här handlar om en massa andra saker bakom också. Men det gäller ju att förstå de här andra sakerna. Annars blir det inte så mycket med den totala förståelsen. Och sen är det naturligtvis jobbigt med namn och allting. Sådär. Men det är ju så här att handen på hjärtat, de flesta människor kan ju inte särskilt mycket om vad som har varit tidigare och varför. Och varför inte då? Nej, för man är inte intresserad. Varför inte då då? Borde man inte intresserad av det här som berör oss mest? Man är intresserad av såna lustigt nog helt oviktiga saker. Bara det. Helt otroligt. Skidskytte. Till exempel. Arenaidrott. Är det någonting som bygger samhällen? Jag vet inte. Det kan inte vara så att man håller på att de blir jättestora, de företeelserna, samtidigt som själva samhällsstrukturerna eroderar sönder. Det verkar som någon har satt dit dem där för att folk ska titta på fel saker då. Hörru? Är inte det ett ganska tydligt bevis? Jag är inte säker, men jag misstänker att det skulle kunna vara så. Faktiskt. Ja, här får man sitta och orera nu för tiden i ensamheten. Jävla Conny. Ja. Okej, svensk vapenexportindustri. Det här är ju precis allting. Som, det är precis som jag har sagt senaste gången. Det här handlar ju om... Det, vi går ju bara i snäva, mer och mer snäva cirklar. Och vi kommer ju få se hur, så att säga, världen vänder sig in mot, inte bara det att jag säger att den gör det för att den har gjort det, men nu kommer alla kunna se att den gör det också. Man kan ju se saker olika tidigt beroende på vilken så där bildningsståndpunkt man har eller utgår ifrån då. Och svensk vapenexportindustri har medverkat i krig överallt i ett litet neutralt land, och redan där borde man ju kunna tycka att ja, men en och annan borde väl kunna haja till här nu. Ska det vara så svårt att komma ihåg det där 1815 och Wien liksom, och vad som hände och varför? Hur blev det så här egentligen? Man kan tycka det, men ja, vi får se i alla fall. Och det är samma lilla globalistfamilj igen då, va? Och ja, det sitter ihop med Hambro och så vidare, och vi kan väl ta det en gång till då. För det börjar ju komma upp det här med Rothschilds och så vidare. Och man kan väl säga så här att egentligen efter Napoleonkrigen så var det väl inte så där in i helvete mycket. 1800-talet var ju en liten variant då, kan man säga, i det sammanhanget. Men ja, i alla fall så efter telekominfrastrukturen kom, eller telefonen eller telekommunikationen kom, så blev ju så att säga informationshanteringen helt annorlunda, och då blev det ju naturligtvis någon form av fasförskjutning i maktförhållandena i det här. Den som hade så att säga bättre tillgång till den snabbare och bättre informationen kom att ha informationsfördel. Det här är ju inte liksom någonting som man sitter, behöver lägga timmar på att sitta och diskutera liksom. Det fattar egentligen vem som helst. Alla fattar att Rothschilds brevduver gjorde sig fan ingen roll alls emot telekommunikationen. Glöm det. Det fanns inte. Och om det nu var så att det var fortfarande i alla fall då, det vill säga att det var Rothschildarna eller judekonspirationen eller rymdödlarna eller något sånt där då, när fan gick det överstyr då för de här telekomdårarna då som började kontrollera allting genom det här? Jag menar, det här är ju inte bara en så att säga fråga om teknologiska landvinningar. Det här gäller ju allting, det gäller ju hela spektrat alltså. Det är, inte minst när det gäller liksom metallurgi eller krigsmaterielindustri och såna här grejer. Och det är ju en annan fråga som kommer också komma här nu. Därför när, för Japan, de trummar ju för att de börjar barska till sig precis och gå tillbaka till Manchuriet-fasonen och allt det här. Och de har ju fått såna här serafimerordnar väldigt, väldigt länge av den anledningen. Det är konstigt. Vad kan de ha gjort? Jag vet inte exakt. Vem var det som var första västländska diplomat där? Ja, kommer tillbaka till det flera gånger. Och tro för all del inte att det här är sista myset ni kommer höra om det. Om jag lovar, ni kommer få höra på det där, så om det där till ni spyr på det, så är det lika bra att ni sätter in er. Det är helt enkelt, det är bara så. Det finns liksom inget, världen har redan påtalat att det ser ut som det gör här nu. Det är som det är. Och det pekar bara på en sak, det är inget annat alltså. NATO har utlovat öppet militärt stöd till Ukraina eftersom Finland och Sverige formellt tillkännagav sitt försök att gå med i militäralliansen, och Ryssland varnar att militariseringen av Ukraina kommer att hota den globala säkerheten. NATOs medlemmar är fast beslutna att ge Ukraina militärt bistånd så länge det behöver för att slå tillbaka Rysslands militära kampanj.
sa Tysklands utrikesminister Annalena Baerbock vid ett NATO-möte i Berlin på söndagen. Så vi är överens om att vi inte får och kommer inte att släppa våra nationella ansträngningar, särskilt när det gäller militärt stöd, så länge som Ukraina behöver det här stödet för sitt lands självförsvar, sa hon då. På en presskonferens efter mötet sa USAs utrikesminister Antony Blinken att NATO-länderna kommer att fortsätta med militärt bistånd till Ukraina och sanktioner mot Ryssland så länge det behövs alltså. Varje medlem i alliansen vill få det här kriget till slut så snart som möjligt. Vi är tydligt fast beslutna att behålla vårt säkerhetsstöd till Ukraina och fortsätta våra sanktioner, exportkontroll och diplomatiska påtryckningar på Ryssland så länge det är nödvändigt, säger Blinken. Andersson sa att militär ansvarighet har tjänat Sverige väl tidigare. Det är statsministern vi pratar om alltså. Men att det var osannolikt att göra det i framtiden mot bakgrund av Rysslands attack mot Ukraina. Och ja, som sagt, det får ju liksom stå för henne just nu alltså. Ja, det bästa för Sverige och det svenska folkets säkerhet är att gå med i NATO, säger hon då. Vi anser att Sverige behöver de formella säkerhetsgarantier som följer med medlemskapet i NATO. Och jag tror att hon borde, jag vet inte, hon är lojal i alla fall, och i det fallet så vågar jag påstå att det är främst mot sin make hon är lojal, och det sätter så att säga en lite udda prägel på det här. För kopplingarna mellan då Epstein, Maxwell, de är ju rätt så kända, och kopplingarna mellan Barbro Enbom och ja, Maxwell där, de är inte heller jätteoklara där, och Handelshögskolan sen då, och sen vet jag inte om de behöver jävla säga så mycket mer alltså, egentligen det här med Stockholmsskolan och gubbarna bakom det här, Nobelpriset, Riksbankens stora pris där, ekonomi, ja, jag vet inte, kan ha något med något att göra. Ja, vi kommer att stärka gränsen i alla fall, och Ryssland kommer att stärka sin militära närvaro vid gränsen till Finland dessutom. Ja, om Helsingfors går vidare med önskan att gå med i NATO, sa det Bondare, ordförande för förbundsrådets kommitté för försvar och säkerhet i söndags. Vi kommer att stärka gränsen och öka närvaron av de ryska trupperna vid gränsen om offensiva slående vapen från NATO sätts in i Finland. Givetvis måste vi väga upp det. Det är ju inte så konstigt faktiskt. Och ja, ja, det är ju bara liksom som det är. Moskva har länge uttryckt klagomål till väst om NATOs expansion österut. Nyckeln till dess lista över säkerhetskrav från väst innan invasionen av Ukraina var en garanti för att Kiev aldrig skulle bli en del av NATO. Ja, vad fan ska man säga? Hur kan det ens gå på den annan vis än vad det gör nu? Vem har den, så att säga, ställning på det moraliska höglandet i det här? Vem är det? Nej, de är dumma i huvudet för vi inte får sno deras naturresurser. Det är det pris vi själva föredrar. Ja, jag vet inte. Ja, hela unionen hålls som gisslan då av en medlemsstat, sa Litauens utrikesminister Gabrielius Landsbergis. Det var väl kanske lite speciellt sådär. Och han tycker att Ungern är en riktiga svin, alltså, som då ställer sig på tvären till EU när det gäller de här energiförsörjningsfrågorna. Men det måste ju till och med en idiot som kommer från då värsta stället, och Litauen kanske, nej men inte lärs det i samma skit naturligtvis, men ändå. Det är ju så in i helvete infantilt alltså. Menar med vederbörna på allvar att, men inte fattar då att det är enskilda nyttomaximeringsintressen hon löper alltså i den politiska rännabanorna. Är det jävligt svårt det att fatta? Jag är inte säker. Så dum i huvudet tror jag inte. Vederbörande är, nej. Det är faktiskt svårt att tro. Hen. Ens. Ja, ja. Så kan det ju vara. Jaha, och ja. Det här med Sverige och små grodorna, som sagt var. Det är ju vad det är alltså. Iran överväger nu att skjuta upp avrättningen av den dödsdömde svensk-iranske läkaren. Det är inte jävligt konstigt det här. Det kommer tillbaka liksom. Nu är Iran och så Sverige igen alltså. Och forskaren Ahmadreza Jalali rapporterar TT med hänvisning till ett uttalande från en UD-talesperson då i Teheran. Det
Jafalis heter han. Jafalis försvarare har bett om att avrättningen ska genomföras vid en annan tidpunkt. Domstolsväsendet kommer givetvis att titta närmare på saken, säger talespersonen Said Khatibzadeh till på en pressträff då. Tidigare i maj rapporterade den iranska myndigheten ISNA att läkaren skulle avrättas senast den 21 maj. Jalali dömdes till döden 2017 efter anklagelser om att han utfört spioneri för Israels räkning då alltså. Aha. Hur var det där egentligen? Ja, man kan väl inte tänka sig att FRA skulle ställa sig upp och säga att det var för vår räkning. Det tror jag inte. Inte säkerhetspolisen eller det är inte trovärdigt. Nej, det kommer inte att hända. Och vem var det som bestämde Israel? Sa han den där premiärministertypen. Benjamin Netanyahu. Vad sa han för någonting? Jo, det var den djupa staten. Så för all del, alltså, de skandinaviska länderna och Israel består inte av den befolkningsmassa som har den största historiska kännedomen om vad som har tilldragit sig i den egna landets, eller inom ramen för det egna landets utrikespolitik. Det kan man lugnt säga. Mm. Och det här handlar om globalism, och det handlar om globalism genom företag. Det handlar inte om länder. Redan där, när man säger så här, Stalin ville ha världsherravälde, då ska man bli jävligt misstänksam alltså. När den som uttrycker det är kopplad till någonting som har kontroll över telekominfrastruktur och kraftförsörjning i någonstans mellan 150 och 184 länder. Är det inte fantastiskt att säga? Det är helt jävla fantastiskt. Ja, det är ju lite grann sådär att ta i som ni märker. UC om ett centralt skuldregister. Vad skulle det ta sin data ifrån? Ja, det är ju deras data, UCs data sådär. Och det här är ju en intressant grej alltså. Det här med evig privatskuldsättning. Och man säger då att vi närmar oss någonting som är mer likt andra länder ska göra det. Men det är en sak som är jävligt skillnad. Det kan man säga så det går tillbaka rätt långt i tiden också. Hur är det med de där jävla skulderna? Hur är det med de här skatteskulden försvinner ju? Skulder i staten försvinner ju. Men hur fan är det med skulder annars då? Privatskulder. Är det så i alla andra länder? Varför är det inte så då? Ja. Kanske för att det skulle rubba förtroendet för systemet som sådant. Men vi kanske ska införa gäldstugorna. Vi hade ju dem till mitten på 1800-talet i alla fall. Man låste in dem som var skyldiga. Fick släkten lösa ut dem. Om man vill ha ut dem igen. Alltså. Ja. Det var ju speciellt alltså. Och då hade de slutat med för 1000 år sedan i omvärlden. Och det säger någonstans. Ja, och då på den tiden där. Då var ju förvisseligen inte Finland svenskt längre. Men Norge var det i alla fall. Det där är speciellt, eller hur? Kanske det är så att det handlar om det svenska rättssystemet. Kan det här vara en del av det? Kan det vara därför kreditjuristerna aldrig har sagt något om att systemet kan bli skuldmättat? Men de verkar ju duktiga, de här hedervärda moraliska föredömen. Ja. Vi får väl se vad det landar i. Det mest frapperande i det här är att hur man kan vara så in i helvete jävla dum att man inte begriper att det kommer alltid någon som begriper bättre än vad man själv gör. Det är ju tamme fan helt otroligt. Och att vederbörna skulle klara av att hålla masken med det den begriper, det verkar de inte kunna föreställa sig för sitt liv alltså. Och nu är det full panik på grund av upptäckten att fan liksom. Ja. Det kan man säga så här. Snacka om att skita en lök stor som en jävla badboll alltså. Ja, det här blir ju för jävla dumt bara alltså. Så jävla fullkomligt onödigt. Det hade varit så jävla mycket lättare för många att göra rätt från början istället för att tänka på den där sista jävla kronan. Ja, men vi får se. Vi får se vad det här slutar i. Och det behöver de som så att säga håller sig till rätt kurs
med bäring på moralisk utveckling till lika själslig tillväxt. Ja, de behöver inte vara oroliga. Det kommer bli bra mycket bättre tider. För de andra, det finns en del att ta igen helt enkelt. Varmt lycka till på vägen. När ska vi sluta offra våra barn på den falska solidaritetens altare? Ja, det kan man ju verkligen fråga sig. Och då behöver vi inte bara se till 1955 och Torsten Notins memoarer alltså. Men det här med den falska solidaritetens altare. Jag menar, nu säljer ju folk sina barn till exempel också. Jag menar, vi har ju såna här hem eller fabriker i Ukraina. Och vad är förutsättningen för samhällets utveckling då i någon mening? Ja, det är väl människor då åtminstone. Mm. Och långsiktigt hållbar utveckling för det här. Hur ser det? Är det någonting som är helt tvärt emot naturen då eller? Vi behöver inte ens en proteinsyntes längre. Nej, det gör ju inte, det gör ju inte det då. Alltså, det får ju finnas gränser här. Alltså, vi måste ju någonstans acceptera att vi lever inom ramen för naturlagarna. Och vi kan inte klara knappt av ens att förstå dem. Ja. Men vi kanske måste försöka ändå att göra det här rätt. Gör vi fel kan vi vara ganska övertygade om att det blir mindre rätt i alla fall. Och mindre bra för väldigt många. Egot ligger i botten. Det krävs för organismens överlevnad biologiskt. Ja. Men all den stunden börjar ta sig en massa andra uttryck för expansion. Ja, då är det som det är med fan också. Det är bara så. Ja. Och vad sägs om, ja, att vi försöker göra det så fort som möjligt. Att göra det så bra för så många som möjligt på en gång istället. Mm. Jaha, och ja, defaitisterna och alternativrörelsen till större del då, de är ju naturligtvis inne på det där sin egen nytta i lika stor omfattning som vanligt då. De är ju inte så mycket för det med att hålla det allmänna perspektivet så högt. Att det faktiskt lyser över helheten i någon mån. Det gör de inte, utan det pekar finger på någon som har är dum i huvudet. Liksom. Och dessutom klarar de inte av att göra den avgränsning så att de får en problemformulering värd namnet för att kunna åstadkomma lite lösningsorientering. Det är ju det liksom. Ja. Och som sagt, Anna 36, hon är orolig nu i alla fall att för det här ja, för kärnvapenkriget efter NATO-beskedet. Och där måste man ju säga så här att vi har ju sagt det massor med gånger och det är jättemånga människor som har tagit till det här, vad Donald Trump sa en gång. Vi måste rösta upp vår kärnvapenarsenal tills dess att människor i allmänhet förstår betydelsen och innebörden av atomvapnet i det här. Och det kan man ju tycka är liksom, ja, borde väl räcka så liksom, men det gör det ju inte, utan vi måste ju få ner det här till en optik som är mer hanterbar så att det blir en bild, en upplevelse, en känsla som går att bearbeta tankemässigt. Är det här rimligt egentligen, det jag tror nu? Och den här då, ja, vad ska man säga, människan, och jag vet inte varför det är skrivet så här, men man får ju i alla fall en klar idé om att ja, det här är extremt dåligt, kanske det är Ryssland, kanske det är Ryssland så galet som startar ett kärnvapenkrig. Okej. Mm. Då undrar man då lite grann, men om nu vederbörande känner det och upplever att det kanske är en risk för det, så vad, hur det här kärnvapenkriget och hur går det till då? Och hur börjar det liksom, anslaget, och vad händer när man börjar ett kärnvapenkrig exakt alltså? Rent operativt, vad är det som sker då? Och han blir så galen så han bara försöker spränga hela jorden i luften. Är det så? Men det är inte lättare att bara spränga sig själv i luften då? Då behöver man inte uppleva det där. Och vad ska man jävlas med alla andra för då i så fall? Eller är det viktigt att hämnas? Men han vet ju själv att han, då får han ju allting i huvudet som börjar alltså. I alla fall då. Man säger sådär mad or mutual assured destruction. Sen kan man doktrin då som var ledande som absolut var det viktiga. Det var det som upprätthöll förtroende för terrorbalansen där. Ja, jag vet inte. Det verkar jättekonstigt alltså. Ja, Temo Sal 44 tror inte att ryssarna startar krig om Finland med NATO-medlem. Hustrun Anna sa det, hon är lite mer orolig som vi hört här. Ja, och de kanske är så galna alltså. Makarna Sal och Helsingfors står på varsin sida i NATO-frågan, delvis på grund av deras olika bakgrund. Anna Salo är finsk-rysk medborgare och har en
av vårt grannlands över 80 rysktalande invånare. Några timmar efter söndags historiska besked om Finland ska söka NATO-medlemskap säger de så här då. Det var inte schysst av den finska regeringen att bara bestämma det här utan att fråga folket. Nu är jag rädd. Jag ska åka till min mamma i Ryssland i juni. Om Putin deklarerar krig mot Ukraina och allmän mobilisering kanske gränserna stängs. Jag är orolig att de inte släpper ut mig då. I Ryssland är jag bara ryss. Det bryr sig inte om mitt finländska pass, säger hon alltså. Ja, vi skulle ha gått med tidigare. Bland annat ryska vänner i Finland tycker många tidpunkten är illa vald för ett medlemskap enligt Anna. Vi skulle ha gått med tidigare, då hade jag förstått det. Det är mycket farligt nu här alltså. Och, men problemet är ju det här då. Alltså, återigen, det är det här samma sak som i Sverige. Och hon verkar ju ha noll koll alltså. Om nu inte det här då så att säga är författat då av, om det var Expressen det här då, att det är så att säga ett rent opinionsbildningsstunt, och det får man ju utgå ifrån att det faktiskt är, va? I det här, vi behöver inte ens tro att Anna existerar i verkligheten, utan det här är ju ren folkbildning för att människor ska reflektera lite över vad som faktiskt står. Hur mycket vet de själva i Sverige? Och vad händer då när det blir kärnvapenkrig exakt? Alltså, vad är det som händer operativt? Vad är det som händer strategiskt och taktiskt i det här? Det är ju liksom lite grann som det är mycket små barn då som berättar fantasifulla berättelser om hur det kommer oförklarliga krafter från okänt håll och intervenerar och lägger sig i, och det är massa såna här grejer. Dålig verklighetsförankring helt enkelt skulle man kunna säga också. Det verkar vara ett påtagligt drag på många håll. Hur kan det komma sig? Har inte utbildningsinstanserna haft som uppgift att utbilda om verkligheten så att det ska bli den bästa möjliga verklighetsbeskrivningen för samtliga individer till grund för sitt eget beslutsfattande och de egna känslogrunderna och värderingarna? Är det inte så det är alltså? Det är på ett annat sätt då i så fall. Jaha, det var som fan. Ja, det ser man. Ja. Ja. Maken Teemu Salo gör ett mer lågmält intryck alltså. Han har som många andra svängt från att vara emot till att bli för ett medlemskap i NATO. För 5 år sedan var bara 19% av finländarna för medlemskap i den senaste opinionsundersökningen. För en vecka sedan var det 76%. Och då kan man väl säga, så hur stor koll har de här människorna på de här grejerna med Kekkonen? De här avtalen? Det finska vinterkriget och de här grejerna. Känner de till det här? Känner de till Mannerheims kärring där? Gertrud Wallenberg, Kalle Wallenberg. Känner de till dem? Känner de till ja, nationalikonens relation till Adolf Hitler? Det här, vad sa Hitler i den här tågvagnen egentligen? Hur kommer det sig att den spelades in just sådär och att den nu finns till? Hur kan det här komma sig? Ja, hur kan det komma sig? Vad säger han egentligen i det här? Handlar det om det här med Ryssland? Handlar det om det här med Barbarossa? Var Sverige inblandad i det där? Hur fan kom det sig att Sverige visste det där? Mm. Ja. Det var väl aldrig så att Sverige kunde avlyssna på precis varenda jävel hela tiden, överallt, då också. Det var Börling som var grejen, va? Han mattesnillet där, med papper och penna och sommarstuga. Mm. Det har med fan varit lättare att lösa det där. Eller rättare sagt, han har kunnat bära sommarstugan istället. Till pappret och pennan. Mm. Det där var liksom lite taffligt. Ja, faktiskt. Jaha, vi gillar att tänka att vi inte behövde det där för att situationen var stabil då. Det var nog ganska vanlig åsikt i Finland tidigare, säger Teemu och fortsätter. Nu har situationen ändrat sig med kriget och jag har börjat tänka att vi bör gå med då alltså i det här. När Aftonbladet frågar folk på gatan i Helsingfors om NATO-beskedet uttrycker flera liknande åsikter motvilligt men inte särskilt entusiastiskt ja till medlemskap. Och det där är ju liksom en stor fara. Nu gäller det att Finland faktiskt tar tag i det här. Och så mycket kan jag ju säga att min gamla rival i Finland i styrkelyft då i 110 kilos klassen på, ja, 95 var det värsta året då, tror jag. Mm. VM gick i Björneborg, tror jag. Mm. Och dåvarande representant för Finland då i 110 kilos klassen hette Anno Turtiainen. Anno Turtiainen, han blev sedermera politiker och ägnar sig med ganska hög eller stor intensitet åt att upplysa om att det ena saken kanske inte är så riktigt så lyckat som alla kanske tror, va? Och man kanske ska reflektera lite över det här egentligen, va? Och
Han var en frejdig fläkt redan då. Och jag till och med spart en tröja från den här tävlingen då, som jag ska lämna till honom. I den händelse att vi ses igen. Och det gör vi. Ja, hur som helst. Finland har alltså ett jävla problem folkbildningsmässigt i det här sammanhanget. Det kan man titta på Arnold Turtsenens sida och se. Och de har rätt så stora problem också även inne i då parlamentet. I det här. Ja, den valda församlingen är inte liksom... ja, faktiskt den är lite svensk anstruken nästan i sin uppfattning. Och det kanske är så där att Sverige har en del med det här att göra och haft det hela tiden på något sätt. Det är väl så där stora än, så kanske det är så där jättefinstyrt. Och den här Nordea-banken kanske inte heller är så där jävla mycket fin eller så att säga kontrollerad. Nej, kanske inte är så. Och det kan ju vara så att den här, så att säga, anledningen till att finska barn, de är ju duktiga i skolan så, men just det här med historien, det verkar ju vara lite som att det har ju gått i, så att säga, med författandets goda minne skulle man kunna säga då, för att komma i en utvecklingsriktning som kanske mer gynnade de här enskilda företagen än samhällets större goda i Finland. Det skulle man kunna säga. Lite grann sådär. Ja. Men han tror i alla fall en tema här. Folk är lite på märkligt sätt tysta om det här. De flesta säger ja för de tänker att de måste göra det. Tidigare var de kanske emot, men nu tänker de att det är mer plus än minus som medlemskap. Och folk kanske är trötta på det här pratet om något. De vill prata om annat nu. Så de går med istället för att slippa prata om det här. Att prata om varför det är sådär, det har de absolut ingen lust med. Det orkar de inte helt enkelt. Men om det är några andra länder då som upplever att de har liksom kniven på strupen och det här kommer helt säkert att leda till exakt samma sak som det alltid har lett till i de här sammanhangen när man har inblandning av de här enskilda intressena i en geopolitisk omfattning. Då blir det som det blir, helt enkelt. Då kanske inte de skiter väl i liksom allt annat. Det är just det livet som står på spel för dem alltså. Jag menar, de har ju ingen svårighet att komma ihåg i början på 90-talet där när muren föll. Vad som hände med oligarkerna som kom in där. Och var det bra eller dåligt egentligen för den ryska befolkningen? Det blev ju inget bra alltså. Det var väl ganska många ganska eniga om helt enkelt. Ja. Och att det inte blev ännu värre, det var ju, berodde ju på att det faktiskt fanns folk som började hålla emot i det här. Redan då. Och Jeltsin, han gjorde ju vad han kunde då, så att säga. Och det räckte ju inte långt alltså. Men det var vad han kunde göra, och det gjorde han med den äran faktiskt. Han såg till att det kom in en kraft som, och förmodligen lite mer också, som faktiskt var beredd att agera för att det här skulle få en annan utvecklingsriktning än vad den djupa staten hade planerat strategiskt. Så. Ja. Och ja. Han tror i alla fall inte att de kommer göra något radikalt om Finland går med i försvarsstödet. Men de kommer att göra hybridsaker så att det känns obehagligt för oss. Inte för att ryssarna tänker att vi hotar dem, men för att de gillar att agera motvalls. Ja. Ja, det är ju det alltså. Varför säger man så? Varför säger någon så? Jag tror att de här människorna vill alla andra illa. Men man kan ju säga så, det är enkla skälet att enskild nytta är inte allmän nytta. Så långt kan man ju säga i alla fall. Men samtidigt måste man ju ha klart för sig att då måste man ju veta vad då, den allmänna nyttan, det är någonting som är bra för alla alltså då i så fall. Inklusive de som upplever att allting ska främst ska gynna den enskilda nyttan. Men allmän nytta är faktiskt bra för dem också. Det är ju så. Det här måste man komma ihåg alltså. Ja, flera ryssar, de är oroliga för atombomber då, och... ja, hustrun Anna är inte den enda ryssen i Finland som oroar sig för atombomber. Min chef, som också är rysk, skämtade häromdagen om att hon kanske borde åka iväg till ett säkert ställe om kärnvapenhotet eller kärnvapenkriget startar. Men det finns ju inga säkra ställen. Jag tror alla ryssar här är rädda för vad som kommer att hända härnäst, säger Anna. Hon är säker på att ryssarna åtminstone kommer att upprätta nya militärbaser längs den 130 mil långa finsk-ryska gränsen. TM tror inte på det där. Ryssarna gillar inte det här. De ser det som ett hot. Men samtidigt har de aldrig någonsin agerat aggressivt mot ett NATO-land tidigare. Och jag tror att, som sagt, en sån här artikel i den här tiden i Aftonbladet, alltså, den säger vad den säger. Kort sagt. Det gör den. Det är en del av folkbildningen i det här. Och ja, man kan nog nästan bli förvånad om de här människorna ens existerar i den meningen.
Det får man nog nästan säga faktiskt. Ja. Jaha, och som sagt, vi har kör lite mer poddar. Per Greberg kör en podd igår, körde en podd igår med Cornelia. Finns länkad på min Facebook-sida och Kunskapsträdet heter den. Det finns en lokal som heter Trädet i Regiongerna där de normalt sett befinner sig. Inte Cornelia, men dock Per. Och någonstans runt Skövdetrakten faktiskt. Jaha, och livsmedelsindustrin, priserna måste höjas ännu mer. Okej. Okay. Är det inflation då, prishöjningar? Är prishöjning inflation? Prishöjning är inte en möjlig konsekvens av... Det är inte bara en möjlig konsekvens av inflation, utan det är inflation. Så åker priset upp så är det inflation. Om handlarna höjer priset så är det inte prishöjning, det är inflation. Och varför håller man på med sånt här då? Ja, kan man fråga sig. Kan det vara för att folk ska förstå att de har kört runt med befolkningen i alla tider och det har aldrig varit frågan om någonting annat, någonsin ens. Inte ens nära. Ja, man kan ju börja fundera lite. Och det är meningen att ni ska fundera i det här. Och då blir man kanske lite lätt förfärad då när något 25-tal kommentarer där. Och vi kan väl säga så här att frekvensen med beskrivningar av den monetärmekaniska motsägelsen i det här, priserna måste höjas ännu mer. Jag menar är det någonting som Riksbanken kan erbjuda eller ordna eller sådär kanske? Varför säger inte livsmedelsindustrin, nu måste Riksbanken fixa det här att priserna måste höjas ännu mer? Vad handlar det om inflation då om inte Riksbanken kan det? Men vad har då Riksbanken alltid gjort om de inte kan åstadkomma någonting av det här? Vad är det som är... Nu är ju någonting kardinalfel här. Men det går liksom inte bara att... Alltså, så här. Måste försöka resonera med sig själv. I så att säga en sekvensutveckling. Gärna då både framåt och bakåt. Ja, vad är det här för någonting? Varför går man ut med det här nu då? Vad är det man vill säga? Ska folk bli glada av det där? Eller ska folk bli förbannade och reagera? Vad är det för någonting? Vad håller de på med egentligen? De håller ju alltid på med opinionsbildning annars. Har de slutat med det just i det här fallet då eller? Vad blir effekten? Vad är det för signalvärde i det? Vilket blir den opinionsbildningsmässiga effekten av den här signalens värdeladdning? Vad blir det för någonting? Vilken känsla slår det här an i människor? Ja, som sagt, vi har ju tagit det här någon gång nu. Han blir känd. Kedjan McDonald's säljer sin verksamhet i Ryssland efter 32 år i landet. Det uppger McDonald's sitt pressmeddelande. En lokal köpare ska ta över alla 62 000 anställda i landet i avsikten enligt snabbmatskedjan. Och det blir säkert ett förmånligt köp också. Och sannolikt är det väl så att det handlar också om allt från etylenoxid till gud vet fan vad alltså i det här. Mm. Så det är nog lika bra att så att säga, det blir lite ny regi på det där och kanske även ett lite annat, om vi säger så här då, näringsmässigt innehåll i den där verksamheten. Det skulle man nog kunna säga. Den är nog inte främst inriktad på att minska ner kostnaderna för hälsovården. Nej, minska på läkemedelsindustrins vinster. Nej. Man får vara skrämmande naiv om man tror det. I det här läget. Vi har kommit ända fram till kärnvapenkrig och hotet om kärnvapenkrig. Ja. Om man är beredd och det tror man skulle dra sig då kanske för, eller skulle någon dra sig då för att hålla på och fuska med maten för att gynna enskilda intressen när man kommer ända bort kärnvapenkrig för att vidmakthålla den här kulissen. Ja, men det är väl som det är nu va, jag skulle säga det. Doggyland är på tapeten och det där är lite intressant faktiskt, det måste jag säga att
jag tycker. Och då börjar jag genast slita gamla böcker här och sådär. Och hur ser det ut med vår historia till exempel? Och ett bra tema i det här när man har så att säga det, myten av goterna då, en bok av Thomas Stenroth. Och med just det här med Dogland då, så är han på förlaget Atlantis för säkerhets skull. Det är lite sådär lite speciellt kan man tycka. Och man beskriver en massa saker här och till exempel arianismen och visigoterna och sådana här grejer. Hur religionen har, nu ska jag inte säga rakt av, förvanskats, för det finns säkert många av de människor som faktiskt har trott på vad de har gjort i den meningen, men kanske inte haft så att säga den filosofiska höjden på resonemanget som har gjort att det har kommit in så mycket ljus från verkligheten i det här. Det har ju varit lite lågt, kanske varit lite skugga från muren då, om man säger, som så på insidan av den här religionen. Mm. Kan vara så, tror jag. Och det finns en massa sådana här saker som är, och när man tänker då hur det är med Doggerland då, och utplånat av en naturkatastrof och Nordsjön döljer Europas Atlantis då, det här går ju någonting som är lite äldre då än det här, och det här med så att säga, ja, historia, gotika och så vidare där. Man får nästan tänka sig in i att det här går parallellt ur flera perspektiv alltså, och sen har ju kanske inte överblicken varit så där jättestor för än dess att tvärkommunikationen blev tillräcklig. Då utbröds ju globalismen på ett helt annat sätt. Man kan vara krass och säga det så att Alexander den Store eller något sånt där kanske inte hade så där jättestor koll på vad som hände i realtid i andra ändan av hans fögderi då, i förhållande till vad han befann sig rent fysiskt. Det kan man ju tänka sig utan vidare. Men det här är i alla fall spännande tycker jag. Och ja, den här Isidoros av Sevilla då från 560 till 636, den sist, kallas då den sista kyrkofadern i västerlandet. Och det är ju liksom, låter ju väldigt motsägelsefullt det här. Faktiskt, hur det här sitter ihop. Och hur är det egentligen det här med serbiskan och med våra gamla runor och svear, götar och vänder, skåning och det här. Hur är det där egentligen? Verkar väldigt, väldigt sådär. Ja, rågångarna är inte klara. Det flyter ihop och du tror fan det är samma planet. Så. Men förklaringsmodellen räcker liksom inte till. Den räcker inte fram. Vi ser det inte riktigt. Kan det vara en anledning till att vi inte ser? Kanske någon inte vill att vi ska se? Kan det vara så? Det där med stormaktstiden, tog man böcker då? Ah, det gjorde de. Det var de jävla biblar där också, va? Var inte det, va? Mm. Vad hade vi samlat på oss en del under den här tiden, va? Gjorde inte det? På svenska bibliotek. Mm. Konstigt. Hur visste de ens att de fanns? Vad var de skulle leta efter? Hur kom de på det, liksom? Ja, jag hade tur när de var inne. De gick in på bok där det fanns en massa böcker för att hitta böcker. Så läste de igenom alla böckerna och så, oj, det här var en intressant bok, den tar vi. Eller hur gick det till egentligen? Är det någon som vet? Det vet de, helt säkert. Mm. Ja, ja. Det är ju trots allt så att religionen har använts på ett väldigt speciellt sätt. Och jag skulle säga att nu börjar vi komma in och nu måste man ha några av de gamla böckerna så. Och som sagt, antikvariat är ju en sak. Loppmarknader på landsbygden är inget dåligt alternativ till det. Det kan jag säga på en gång alltså. Det är nästan alltid så att det ligger någonting i, ja, sådär. Och till och med, ja, gamla vindar, folk som flyttar och så vidare. Det finns alltid böcker och det finns många bra böcker i de här sammanhangen nu. Problemet med böcker är ju så att säga att det går lite långsamt i den meningen. Ja, toppchef på SCB är ju ordförande i fondbolagens förening, och då kan man ju fråga sig, vem är det som ska påverka vad i de här fondbolagen? Vem ägarna då kanske? Jaha.
Ja, vilka ägarna då? Om det är såna här pensionsfonder och så. Då är det ju någon form av allmänt intresse som borde verka styrande och ledande för den verksamheten. Är toppchef på SCB. Känns inte det lite som en representant för ett särintresse då? Inga anstrykningar i övrigt naturligtvis inte. Mm. Kan det vara så att det är meningen att man ska upptäcka just det här? Kan det vara så någon har tänkt med den här artikeln? Kan det vara så att värdeladdningsmässiga innehållet i det här ska skapa opinionsbildningseffekter av en eller annan omfattning och natur? Kan det vara så? Eller är det bara sånt som inte är? Allting bara händer ändå. Det är aldrig någon som planerar någonting. Nej, men det är visst, visst. Så kan det ju vara. Eller inte. Så man får bestämma sådana gånger alltså. Jaha, Moskva kommer i alla fall då att överväga noga konsekvenserna av Finland och Sveriges lilla ansökan här då. Och Peking välkomnar inte Finlands anslutning till NATO. Det sades av den kinesiska utrikesminister talman Chao Lian och betonar att ett sådant beslut kommer att skapa nya faktorer i de kinesisk-finska relationerna. Vad ska man säga om det? Sverige är ju naturligtvis ingen fråga för Kina, och för övrigt så har Sverige aldrig haft ett fåtal svenskar som på ett brutalt vis lagt sig i Kinas inre angelägenheter som grund till den senaste tidens svårigheter och tråkigheter. Så det tror inte de bryr sig alltså. Det tror inte jag alltså. Men ja, Kreml i alla fall oroat då för Finlands och Sveriges beslut att gå med i NATO, kommer göra en djupgående analys av konsekvenserna. Och när han i de här sammanhanget talar om händelserna i Ukraina, så uppmärksammade man även då omvärlden på faktumet att Ryssland inte har några territoriella disputer med vare sig Finland eller Sverige, medan Ukraina potentiellt skulle kunna bli medlem i NATO, och då skulle Ryssland ha en territoriell tvist med staten som deltar i alliansen, som medför enorma risker för hela kontinenten. Det är Pesko som säger det här, alltså pressekreterare för den ryska presidenten alltså. Ja, och som sagt, hela världen står ju och tittar på nu när Sverige gör det här. Och det är nu när hela världen står och tittar som Sverige är exponerat. Nu står hela världen och tittar. Mm. Är det läge för någon att skyffla in information i brasan nu som kanske tar sig? När ska man annars göra det när ingen vet vad Sverige är för någonting och glömt bort det och tittat på Mello? Nu skulle man kunna säga att nu ligger det i farans riktning att det kommer en massa allvarliga saker inom kort tid, och gärna flagga upp lite med lite kärnvapen och skräckporr även från rysk sida då naturligtvis, och sen kommer information. Och det är lite lustiga i det här, det är ju att de här böckerna som jag visade nyss, alltså, det finns ju redan sådär. Det är liksom ingen diskussion om hur det här är och sitter ihop alltså. Det har aldrig varit egentligen. Det har alltid varit på det här sättet. Det är bara att det inte har synts lika tydligt. Det handlar om att folkbildningen måste löpa vidare hela tiden. Det är som jag trodde en gång någonting skulle ge vissa pedagogiska effekter. Så i helvete, vilken felbedömning alltså. Mm, då också. Och det är ju hela tiden där. Man vet inte riktigt vad man har i hela omvärlden faktiskt. Och det får man leva med. Och sen får man fortsätta och gno på i ullstrumporna. Det finns inget annat. Det gives inte bättre, helt enkelt. Jaha. Anders Lindberg är glad över dagens beslut av Socialdemokraterna igår då. Och högern måste vakna ur drömmen om NATO. NATO är en icke-fråga. Vem vill gå med i Trumps NATO? NATO-lobbyn blir ett säkerhetshot. NATO-utredningen är bara slöseri. Och M låter SD avgöra säkerhetspolitiken. Anders är ju som han är. Och ja, han får ju stå för vad han tycker och tänker som sagt. Och det kommer han få göra. Helt jävla säkert. Jaha, Ann Linde säger så här också på Twitter. Den svenska regeringens
avsikt är att ansöka om NATO-medlemskap. En historisk dag för Sverige med ett brett stöd ifrån alla politiska partier i parlamentet kommer man till slutsatsen att Sverige vill stå starkare tillsammans med allierade i NATO. Och som sagt, det är ju vad det är, och det är klart att det är ju för jävla tråkigt om det visar sig att den amerikanska inrikespolitiken helt plötsligt gör gällande att underlivsporslinets residentskap är på kraftig nedgång, om vi säger som så då. Och ja, konsekvenserna av det här och blir ju då någonstans att då kommer någon annan bli president helt enkelt. Och sen kan man väl säga så här då kanske att i takt med att man inte har längre samma inflytande över då Jallarhornet, Katlahornet, ja, och så vidare, Bullhorn, så blir det ju lite annorlunda nu. Och det måste gå hit hen för att vi ska komma vidare. Det behövde göra det. Det hade aldrig fungerat annars. Inte ens i närheten, faktiskt. Det får man ju komma ihåg i det här. Och som sagt, det är inte så många folk i riksdagen som har så mycket att säga till om faktiskt i den meningen. Jaha, och som sagt, skidanslinter höll jag på att säga. Inte bara svenska tungor höll jag på att säga heller. Men svenska vallatester visar då att det är enkelt att fuska. Hur kommer det sig att Sverige inblandat i det här överhuvudtaget? Det är klart att skidsporten är ju som den är. Längdskidåkningen är ju liksom ingen stor sport i sydöstra Turkiet. Tror jag i alla fall. Men ja, för ett exempel. Jag tror inte den är så stor i Egypten då. Kanske. Men man vet ju inte. Ja. Och det där med Sverige i den meningen alltså. Kan Sverige ha haft fingrarna i det här? Kan det vara så att det går politik i det? Kan det gå politik i sånt skit som Mello till exempel? Ja, jag vet inte. Kan det ha fuskats? Handlar det om opinionsbildning? Det handlar om de här följarna som Marcus Oskarsson har till exempel. Ja. Jag är alltid förvånad mig lite där. Jag har alltid varit ett jävla väsen på allt jag gör. Och är ju förhållandevis obetydlig i de siffrorna. Men ju mer man rörde på sig för 10 år sedan, desto mer väsen blev det. Ja, det kan inte spela någon roll liksom. Tycker man ju. Det blir löjligt. Det är en överreaktion som beskriver vad som helst utom det ni säger. Mm. Hur fan är det där egentligen? Hur många bottar är det? Hur många följer? Kom ihåg hon Blondinbella där. Hon hade 50 miljoner följare om dagen, läsare om dagen på bloggen. Typ. Ja, ursäkta. Hur fan kan det ha varit så i Sverige? Jag vet inte. Verkar någon skulle ha sagt något såklart, men ändå då. Ja, det är ju lite sådär. Och nu regnar det då magnesium förslagsvis, och säger man då att ett vitsprakande projektilregn faller ner över stålverket i Assopstal. Och ja, jag vet inte, det är ju förbjudet med att skjuta magnesium på det viset i alla fall. Och det blir ju ganska varmt och det här, och rätt mycket brännskador skulle man kunna säga. Men ja, man vet inte riktigt exakt vem det är som skjuter. Hur är det egentligen med de här varianterna? Allt man anklagar ryssarna för, är det ryssarna som gör det? Eller är det någonting som man anklagar ryssarna för som ryssarna gör? Faktiskt. Eller är det någon annan som gör de här grejerna? Mm, jag vet inte. Och som sagt, svenska matpriser kan öka så mycket som 10% i år enligt konsultbolaget McKinsey, skriver DI. Och ja, är det för att det kommer in så mycket pengar i realekonomin alltså? Så de konkurrerar så mycket om de här varorna så priserna går upp. Det är fler pengar som ska beskriva ett lika antal varor. Är det själva teorin bakom det här då, vill man påstå? Låter lite märkligt tycker jag. Tycker jag låter konstigt alltså. Ja, som sagt, när kommer plattformen börja radera sina trollbots? Det har de redan gjort naturligtvis retoriskt från min sida. Men ändå då? Det måste man ju säga är lite skojigt faktiskt. Att det kommer dit här, och vi har sagt länge att då är det liksom slut med det här. Och det är slut nu.
Men vår uppgift står ju kvar att göra. Alltså i akt och mening så måste vi ju faktiskt se till att fler människor förstår det här på ett bättre sätt. För att vi ska kunna skapa den förändring vi vill se i omvärlden. Det handlar om att vi alla hjälper till så gott vi kan i det här. Ja, och nu är då hela frågan då egentligen om det pågår ett samarbete mellan olika länder för att motverka den djupa staten globalt eller inte. Några andra frågor är ju liksom inte, behöver man egentligen inte ta i det här. Och man kan ju säga så här att det där är oerhört konstigt eftersom det går att koka ner till det. Att man kan säga, finns den djupa staten eller inte då? Ja, och så måste man då ta fram då, vad är det här för någonting då? Det har ju lite med ekonomi att göra, det har ju definitivt med, man kan säga så här att det har ju definitivt med det moderna krigets huvudsakliga beståndsdel, tre beståndsdelar att göra. Och då får man ju titta hur stor är varje del, det är 80% är då informationshantering, och då känns det ju någonstans som att telekommunikation är i alla fall inte den minst viktiga faktorn i det. Det måste man kunna säga så här, det är en, ja, allt igenom till uteslutande del dominerande faktor, alltså den kontrollen. Så är det ju alltså. Ekonomi är också en del, alltså det är 15% ungefär då. Och då kan man ju säga så här, då är ju pengar, valutorna är ju en sak då. Hur skapas valutor, vad är pengar för någonting? Det är nog, det känns som att det skulle kunna vara hyfsat viktigt. Och hur egentligen ser det ut, kommunikationen av de här betalningarna och så vidare, det där med betalningsinfrastruktur och kontoinfrastruktur och sådana saker. Är det någonting som spelar någon roll där? Och så? Ja, men är det samma part som kontrollerar de där 80% verkligen? Men är det seriöst eller nej? Nej, kanske inte det. Nej, det ser ju bara så jävla dumt ut. Alltså. Och sen har vi då den sista lilla biten som är 5% av kinesisk militärverksamhet. Ja, ja, det där är konstigt alltså. Och de behöver utrustning. Det gör de, ja. Vem fan är det som säljer den där utrustningen egentligen? Ja, så det är samma part som i de andra två, ja. Om du undrar i vän av ordning, hur i helvete kommer det sig att alternativrörelsen har sådana jävla problem att komma fram till det här? Eller har de kanske en idé om att det är några andra delar som det moderna kriget består av? Men kan de inte tala om det då, i så fall? Tala om hur underrättelsetjänstkollektivet fungerar. Förklara liksom hur militär operativ strategisk planering ser ut liksom, och förklara att de här alltså informationshantering, ekonomi och kinesisk militär, det har inte med sakerna att göra, det är andra grejer som styr, kanske religion, rymdöde, sammansvärningar, konspirationer, jag vet inte. Det börjar bli lite billigt det här alltså, man kan ju tycka det, att nu, vad sägs om att växa upp lite och ta lite ansvar för sig själv alltså. Alltså man kan ju inte gå runt och spela att man är 5 år hur länge som helst. Det går ju inte. Det är faktiskt helt omöjligt. Alltså, ja. Man kan inte ens tro att någon är så jävla dum i huvudet. Nej. Faktiskt. Ja, ja. Så det är som det är, kort sagt. Rysk minister har inga illusioner i Svenska Dagbladet. Ja, nu blir det alltså allvar då. Lite mer allvarligt i alla fall, eller mer uppenbart allvarligt. Det har naturligtvis varit allvarligt i hundratals år, men nu är det jävla mer allvarligt i alla fall. Ja, NATO ska inte ha några illusioner om att Ryssland kommer att ignorera Sverige och Finlands inträde i alliansen, säger han enligt den ryska nyhetsbyrån TASS alltså. Han säger även att den globala situationen kommer att förändras radikalt vid ett inträde. Exakt hur Moskva svarar beror på vilka åtgärder som Stockholm och Helsingfors vidtar, och så att säga, hur det här egentligen sitter upp ihop då, det är ju lite mer komplicerat än vad man hinner säga här då från rysk sida, och det hänger mycket ihop med de här, eller med den här informationen som finns i de här böckerna som jag just har tagit upp, till bland annat då alltså, det är ju så. Ja, och eller ja, till bärande delar då. Man måste ju ställa sig, hur fan kommer det så att de hade en svastika i loggan, samma som ASEA, men det var ingen jävel som kände någon annan. Och visserligen var det samma jävla von Rosen-familj som Göring fanns insyltad i och det här och ja, och så vidare där och ja, alltså det, och Karin von Rosen alltså, sådär. Nej, men det här är ju liksom, det här är inte skitsvårt alltså.
Och det är Peskov som är i farten alltså. Och han sa på söndagen enligt den statliga kontrollerade ryska myndigheten att ytterligare utvidgning av alliansen inte skulle ge större säkerhet till Europa alltså. Men från Baltikum hörs det då gladare tongångar och Estlands premiärminister Kaja Kallas kallar söndags besked för, ja, från Sveriges regering för en milstolpe. Ja, det kan man faktiskt säga alltså. Och sen vad det egentligen innebär, det kan man kanske diskutera. Beskedet idag från Sverige är en milstolpe som visar att landet stadigt är på väg mot ett medlemskap i NATO, skriver Kallas på Twitter. Och det kan man väl säga, eftersom NATO är ett CIA-projekt och bröderna Dahl var vad de var och så vidare, OSS var vad det var. Och ja, allt. Och här finns det, just i den här kopplingen finns det alltså en klar fördel att lyssna på den här senaste Free People's Movement på poddarna där alltså. Om det är avsnitt 12 tror jag. Så det är ganska bra där och de här OSS-gubbarna alltså. Vad gör de egentligen? Vad var det här för någonting? Hur såg det ut i Europa vid tiden för det här? Framväxten av CIA och allt det här. Ja, det är lite praktiskt att känna till nu ska man kunna säga. För den mån man nu köper argumentet att det moderna kriget, det är visserligen någonting som är allmänt vedertaget i så att säga, sammanhang när det handlar om analys och det här. Då. Men ja, man kanske har en annan bättre idé själv. Då kan man väl ta den då och få gehör för den först då kanske. Bra för Sverige, bra för regionen och bra för Europa och NATO, fortsätter hon och skriver vidare att hon har varit i kontakt med Sveriges statsminister Magdalena Andersson. Estland kommer stödja på alla vis, löd Kallas hälsning till sin svenska kollega och påpekat samtidigt att Estland kan tjäna som ett bra exempel genom landets egna snabba anslutningsprocess till NATO. Och jag är inte sådär liksom... Hur dum är det trovärdigt att hon är egentligen? Vilka opinionsbildningsmässiga effekter får man på det här? Alltså, och vad är liksom det bra nu då som kan hända med det här NATO-medlemskapet? Ja, ryssarna verkar inte krypa ihop under stolen och i fosterställning och suga tummen. Det verkar inte vara det som händer i alla fall, som kommer hända här. Men vad är det som ska hända då? Och vad är anledningen till att svenskarna går med där då? För att ifall ryssarna kommer på att göra en invasion på Sverige, ett invasionsföretag. Det skulle vi inte se för 100 år sedan innan de... Det skulle vi inte se. Öppenhet och transparens, det gills inte alls. Varför inte gör det? Varför gör inte det då? Om vi bara har ett gott uppsåt, ett gott syfte. Vad är problemet egentligen? Ja, det är fel på alla andra. Det måste vara så alltså. Ja, och vad ska man säga? Det här med att försök gärna höja nivån på retoriken och argumenten hela tiden. Försök göra lite spetsigare analyser än bara gå på det här banala känslomässiga skiten liksom. Det blir lite tradigt i längden. Sådär. Och så visst, det kan grabbas till då, man kan skoja och vara sarkastisk och så vidare. Men någonstans måste man ändå, och det gör de nästan allihopa faktiskt sådär, förstår att han får snygga till lite ibland. Regimpartiet Sverigedemokraterna ger sitt stöd till och vill att Sverige ska gå med i NATO då. Det är ju givetvis alltså. Och Jimpa Fimpa, han är ju liksom som han är. Och som sagt, han kom ju med det här beskedet bara minuter före dagens riksdagsdebatt om ett svenskt NATO-medlemskap. Och jag vet inte vad man ska säga om det där. Helt enkelt alltså. Och det här med DIA alltså. Defense Intelligence Agency om Ukraina och förehavandena där. Det är konstigt. Det verkar vara jättedåliga informationsunderlag man har tillgång till där. Det är konstigt. Man bryr sig inte ens om att läsa. Utan det verkar som att man har tagit det från Ukrainas censurerade Twitter eller av Zelensky censurerade Twitter.
Mm. Hur kommer det här sig egentligen? Är det för att underlivsporslinet är resident och inte president? Kan det vara sådana här grejer som spelar in i de här sammanhangen? De verkar ha jättedålig informationsinhämtning i alla fall. Ja, man kan väl säga att saneringen av DIA gjorde i den omfattningen för att de ska kunna fortsätta med det de alltid håller på med då. Så kan vi säga. Mm. Carl Bildt, han tycker alltså att det är en historisk dag för beslut då. Första mötet med då ett råd då, Kungliga rådet då, under ledning av kungen. Och nu börjar vi komma in på det här, alltså det med 1809. Mm. Högsta domstolens införande. De här grejerna är lite speciella alltså. Mm. Ska kungen vara med i det här? Vad fint. Han är ju jätteklok. Han är ju importerad som marionett, borgarkungen. Det är så bra att han ska sitta och bestämma om det här nu. Visst, det var länge sedan. Och folk hade inte tillgång till information. Men nu? Nej, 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 nej. Det går inte det här. Det här fungerar inte. Det gör det fan inte alltså. Han är dyslektiker. Nej, det går inte faktiskt. Ja. Eller som någon sa, gäng, titta, ett gäng moraliska pissluffare. Ja, men faktiskt, alltså lite så. Kan man nog säga, alltså. Ja. Och sen har vi det här chattret igen då med Litauens utrikesminister Landsbergis och tycker då att Ungern är för jävla dumma det här med ja, oenighet om oljeembargot. Alltså, det där är katastrof, alltså. Och, ja. Vad ska jag säga? Alla kommer inte sälja, så det är enkelt så faktiskt. Och sen får det visa sig vad det är med Ungern i alla fall då. Det går så där för euro naturligtvis. Det här med att ryssarna har knutit sin rubel till oljan. Eller sen har de inte gjort, men de har knutit till guldet i alla fall. Så. Och det här är ju naturligtvis ett problem för FX-marknaden eller valutamarknaden. I den meningen att det här kommer ju skapa fluktuationer på annat håll. Alltså för eftersom de här marknaderna är jättemanipulerade och alltid har varit det. Så är det här, och man avskyr sådana här grejer som myntfötter i naturresurser eller fasta växelkurser och sådana här grejer. Det är jättedåligt alltså. Det är oerhört dåligt för möjligheten att expandera krediter utan att det påverkar andra länders valutor då, och då blir det gnäll. Så det, man har varit tvungen att ta bort allt här för att det inte ska bli så. Nu är vi där i alla fall då. Ja, det är ju som det är naturligtvis, och vad ska vi säga, ja, det är lite tråkigt det här med de här biovapnen naturligtvis, och det kommer ju bli lite seg stämning där. Alltså USA och Kiev överförde falska uppgifter till sekretariatet för konferensen om biovapen enligt kommissionen. Alltså. Vi har påbörjat analysen av rapporterna från USA och Ukraina under de senaste 5 åren om genomförandet av BTVC som överlämnas till konferensens internationella sekretariat. Tack vare den speciella operationen har vi möjlighet att bedöma deras tillförlitlighet. Fakta om att förse både USA och Ukraina med ofullständigt eller felaktig information har fastställts. Alltså. Så det finns ett fullständigt dolt i rapporterna om informationen om biologiska program med stöd av det amerikanska försvarsdepartementet i Ukraina, säger vice ordförande i statsduman, medordförande för parlamentariska kommission som har studerat biologiska laboratorieverksamhet i Ukraina, Irina Jarovaja. Mm. Ja, vad synd. Tråkig historia där. Det finns ingen sån där labb i Sverige heller. Visst ska vi ta hit de där forskarna från de där labben som inte finns, men ja, ändå alltså. Men det är lite för svårt det där för folk i allmänhet att förstå alltså. Ja, vad kan man säga egentligen då? Det är ju den
16 idag. Va? Så det här är ju inte sådär 100 år gammalt direkt. Alltså. Skaparen av amerikanska biologiska laboratorier längs omkretsen av den ryska federationen kan betraktas som skapandet av NATO-anläggningen då i princip. Förenta staternas skapande av biologiska laboratorier längs Rysslands omkrets kan ses som skapandet av NATO-anläggningar eftersom militära målsättningar och användningen av dessa anläggningar ursprungligen fastställs i avtalen eftersom Pentagon alltid är en part i avtalet, säger Irina Varajova. Jarovaja, medordförande för den parlamentariska kommission som kommissionen för att undersöka verksamheten vid de amerikanska biologiska laboratorier i Ukraina, statsdumans vice talman, citerad av TASS då i det här. Och det är väl lite sådär speciellt, alltså, får man väl nästan säga i dagens läge. Det verkar lite tjurigt, kort sagt. Ja, och det här med Julian Assange, det kommer komma upp. Det här med Seth Rich kommer naturligtvis komma upp. Det här med Sassman-fönstret är på väg upp. Det här kommer spilla över och gå vidare, precis som jag har sagt. Det är därför vi har skapat begreppet Sassman-fönster. Alltså. Det är mycket som kommer vädras ut genom det där fönstret, ska man lugnt säga. Alltså. Och de här åtalen kommer att växa så in i helvete. Och det är ena enorma mängder människor som kommer att åtalas i det här också. Men det går inte att ta det annat än i delar. Och då är det ingen idé att, så att säga, börja låsa in alla. Och dessutom ska det, så att säga, ner på djupet så mycket att, ja, det stör den verksamheten som går ut på att fastställa och kartlägga och skapa bevisning. Att hålla på med en massa frihetsberövanden och skitar nu. Det är en målsättningen som gills, alltså. Inte allmänhetens känslor på vägen i den. Även om det är så att opinionen är det som avgör. Då måste man använda rätt metod istället för att kunna nå målet långsiktigt. Man får inte gå på korta grejer helt enkelt. Eller för korta grejer. Jaha. Ja. Just nu radikal förändring om Sverige går med i NATO, alltså det historiska NATO. Vad gör vi om ryssen kommer? Flyr vi simmande, undrar man på Gotland då? Ja, vi får väl säga som jag har sagt tidigare. Vi tycker ändå att det liknar lite mer. Det blir lite mer kornvarning hela tiden. Alltså kornkopia där, vildräng, muppen. Ja, sådär. Han vill ju fortfarande inte erkänna att det är bankerna som skapar pengar för övrigt. Va? Så det är riktigt. Ja, jag vet inte vad liksom. Men han har i alla fall skrivit några romaner där. De här är lite roliga sådär. Men sen är det ju liksom, det är lite spegelvänt i det där, skulle jag vilja påstå. Det kan absolut vara så att det här till stora delar kommer spela ut sig, alltså. Men det är så att säga en medveten regi i den meningen. Och nu har de till och med de jävla Archer. Haubitsarna har kommit in i bilden här. Och nu är vi så att säga igång nästan i det där. Så. Ja, det där kan man ju tänka på. Det är lite festligt, alltså. Ja, sen är det ju då en smäll i sensatt någonstans över Ålands hav eller whatever liksom. Och det viker sig svensken rakt av liksom. Och vem vet, som sagt, om det dessutom är så att Sverige ställer till det där och dessutom är så att Sverige har lagt sig i andra länders inre angelägenheter på ett brutalt vis. För det var med den där Wesley Clark egentligen, den där generalen. Är inte han en rätt så konstig tidsmarkör? Om man tittar på hans karriär, är inte han konstig? Känner han verkligen inte Carl Bildt? Kan det rent av vara så jävligt att han har funnits någonstans i Restjugoslavien i samband med någon jävla förevisning eller försäljning av Dominion-maskiner? Kan det vara så? Konstigt det där. Undrar hur det är egentligen. Vill jag få se. Så är det. Ja. Som sagt. Ja, och det blir ju för jävla surt då om Donald Trump kommer tillbaka och vi är med NATO, vi har varit med och ställt till valfusket. Ja, då blir det dåligt alltså. Och tänk om det är så jävligt nu att Ryssland har arkivuppgifter. Tänk om de har det. Oj, de där som vi aldrig fick alltså. Hur skulle det se ut nu?
Ja, det måste ju nog alla de här ryssarna som har varit här. För det har faktiskt varit sådana här och grejat här. Så vad har de letat efter egentligen? Ja, de hade ju någon lirare där som pysslade med att köpa tillbaka gamla antikviteter och sånt sen före ryska revolutionen där. Så var de med egna. Så de där smugglades ut sen på något kontovis och såldes liksom. Man sålde liksom ut det ryska kulturarvet där på något vis. Och han Mannerheim, att han förresten rysk militär i botten. Jo, det var han. Han fick inte bli finsk militär från början. Var han som blev Mr. Finland sen. För det var så att Finland var väl lite ryskt för där. 17. Var det inte så? Men det var ju så. Och det där gamla, det gick ju tillbaka någonstans runt den där tiden för. Ja, det var den 1809 så var den där vinkongressen och de där sakerna. Var det inte något stök där också med Sverige och Finland? Var det inte sånt? Åh, jag vet inte. Det verkar konstigt det där. Ja. Erdogans ställningstagande till Finland och Sveriges anslutning till NATO och inga annat än USAs intriger och flervägsrörelser, säger en suppleant här. Och ja, det där är ju liksom, de kan inte se riktigt positivt ännu på det här, säger Erdogan då. Det här är typiskt amerikansk taktik, det är inte en turkisk idé alltså. Och jag vet inte, det många av de analyserna som kommer nu är ju liksom lite grann sådär att man kanske inte har det där riktiga greppet på bilden i här i Skandinavien. Och då, det blir ju lite sådär, och om man nu säger då att den här Molotov-Ribbentrop pakten inte var värd pappret den var skriven på då enligt Mannerheim. Och Mannerheim får man ju anta då i de här sammanhangen var ändå kompis med Adolf Hitler, tillräckligt kompis för att Hitler skulle åka tåg dit upp när han fyllde år då, mitt under brinnande krig och såna här grejer. Så det är liksom kompis och kompis behöver vi inte kanske uttrycka som, men ja, de fyllde samma gemensamma nytt och syfte helt enkelt i någon form av struktur där. Och sen hade han ju sin käring då. Ja, Gertrud Wallenberg där ovanpå det här då liksom. Sen är ovanpå allt annat då, som vanligt, men ja, men bara för att liksom få ett anslag in då. Och det är kanske inte så alldeles självklart att alla liksom har de här personstrukturella kopplingarna riktigt klart för sig, och därför är det lätt att tro då, det är lätt att falla tillbaka i det här att nej, men alltså det var Finland och sen var det Sverige och sen var det Ryssland och sen det fanns liksom ingen djupstat inblandad i det här. Det var inget underrättelsetjänstkollektiv som buggade alla hela tiden, liksom spelade båda sidor. Det var aldrig det var frågan om någonsin. Det är ju lätt att tro så då i alla fall. Om man inte vet någonting annat, då är det ju liksom som det är. Men som svensk i det här läget, i de här tiderna, så får man faktiskt ta och göra sig besväret och sätta sig in i vad det här är för någonting. Annars blir man precis som omvärlden. Och det är inte omvärldens roll att tala om för sig själv hur det har sett ut här. Det är våran roll och våran förbannade jävla skyldighet att göra så gott vi kan i det här. Och visa att vi faktiskt har motverkat det här. Men ja, vi har ju haft lite uppförsbacke kanske. Det är ju inte så många andra länder som har den typen av inflytande liggande hos privata intressen. Jag menar, Zero Hedge har ju skrivit att det går inte ens att jämföra någon familj i ett land någonstans på planeten som har det inflytandet i ett land och över dess parlamentariska system. Det är bara så. Ja, och därför kan vi, men vi måste ju lika förbannat visa att vi gör vad vi kan. Va? Det är liksom, det är det som är frågan. Det är viljan det kommer an på helt enkelt. Jaha, Sverige dikterar villkor, det vet jag inte, men ja, som sagt, sossarna gick med och jag vet inte, det är TASS som skriver det här och det är inte heller så mycket, och de kan ju inte heller gå ut med några större hemligheter även om de skulle veta, utan det blir ju liksom, låter ju liksom, jag vet inte vad. Jaha, och det här med Disney och i Turkiet till exempel. Visserligen ska det sekulariseras, men den här sekulariseringen, det ska inte gå bli vara någon form av moralisering i den meningen. Moral är alltså den känslomässiga kompass utifrån vilken vi orienterar oss i vår tillvaro. Och det kan man ju säga så här att ja, ett liv utan känslor är värdelöst.
Det kommer inte innehålla några känslor. Ett liv utan känslor är värdelöst. Alltså. Det här med känslogrundande värderingar är vad det är. Och det här måste man ju liksom börja fatta nu. Alltså. Vi sitter ju liksom inte i första klass längre här. Jaha, och ja, det här med i USA och det som pågår där. Och det finns ju faktiskt rätt många saker som vänder nu och det vänder snabbt i det här. Och därför kan vi ju vara ganska så säkra på att vi kommer att få se rätt mycket intressanta grejer den här veckan också. Och den nationella säkerhetsrådgivaren för Donald Trump då, Michael Flynn, han hävdar då att det här har ju varit lite speciellt. Han börjar med rättsliga motåtgärder nu och det här är ju ett tecken som tyder på att nu kommer det här att ta en annan utvecklingsriktning i en betydligt snabbare takt helt enkelt. Och ja, man kommer väl, han kommer, alltså normalt, annars skulle man ju säga så här att risken är att han annars lägger en massa käppar i hjulen för en sån som Durham. Det innebär att Durham har kommit så långt i sin utveckling att vi kan se, kommer se ett förändrat beteende även från den delen i det här. Så det är liksom en sammanvägd historia det här hela tiden. Och de är ju så att säga i samma riktning då, om man säger. Och ja, som sagt, spännande att se, spännande tider, fantastiska tider skulle man säga, strålande tider som Tom Odén skulle ha sagt, vad jag tror det var i Pensionat Paradiset. Och jag undrar om det inte var Dagmar Ebbesen där och möjligtvis till och med kanske Julia Caesar, jag vet inte, men det verkar ju lite, ja, sådär, passar i tiden helt enkelt. Det här är Pentagon som lobbar för kongressen för pengar via media, säger man nu här. Och det handlar om man måste köra igenom den här 40 miljarders grejen till Ukraina nu. Innan torsdag alltså. Det är viktigt här nu. Så det blir lite trångt alltså i det här. Och hur var det här med Rand Paul? Vill inte han ha någon redovisning på vad pengarna tog vägen? För han kan inte bara slänga 40 miljarder dollar sådär, va? Det är 400 miljarder spänn. Det är rätt mycket pengar, kan man säga. Ungefär 10 gånger det svenska försvaret. Ja, knappt. 7-8 gånger i alla fall. Någon där, kanske. Jaha. Illuminati tycker då Musk är humorbegreppet som syftar på Illuminati, som många har hävdat i flera år driver världen bakom kulisserna alltså. Och ja, hur många människor är det egentligen av de här 100 som inte är människor, som är bottar? Ja. Och ja. Det skulle vara öppen källkod på det där kanske. Men nu är det ju så att de här har ju faktiskt det de lever på, det är att sälja metadata. Så det kanske till och med är så att den här vinstdrivande historien alltså, kanske skulle det ändå vara någon form av allmän angelägenhet istället för att vara en enskild. Kanske skulle vara bättre. Ja, jag vet inte. Vi får se om det kommer fram till det någon gång. Jaha. Vladimir Putin säger att i enlighet med FN-stadgan hade vi rätten att hjälpa Donbass-regionen. Och det kan man väl säga. Det är väl inte så mycket att be för. Vad ska man säga då då? Nej. Så de skulle låta dem bli sönderskjutna. Jag är inte säker på att det är så smart. Men det kan jag ha fel där alltså. Och Vita huset erkänner ju att man ljög om de här vaccinerna. Och de här vaccinerna, och vi har ju sagt att vi pratar inte, så det är liksom ingen idé att tjattra ihjäl oss om vad det här är för någonting egentligen ur ett virologiskt eller ett biokemiskt perspektiv. Och nu kan vi konstatera i alla fall då att nu har man kommit fram till att de förmodligen stör ut immunförsvaret på ett eller annat vis eller omfattning. Och det är väl en rimlig grej att tro i det här. Och sen kan man väl, behöver inte lägga så mycket mer tid på det där och tjafsa om det är en det ena en annan. Det är oerhört svårt att för argument i den saken i alla fall. Och det är ingenting som förändrar någonting, eftersom det här är bara ett verktyg för att dra bort fokus hos allmänheten ifrån det underliggande problem som utgörs av det valutafinansiella systemets haveri på grund av skuldmättnad.
Det är ju inte sådär jättesvårt det där. Jaha. Och ja, vad ska vi säga? Ja, Vladimir Zelensky, han skriver en lag den här, i helgen då, som förbjuder oppositionspartier, och han mot, eller han så att säga beslagtar deras tillgångar. Och jag vet inte vad man ska säga. Ja. Behöver det bli tydligare det här eller? Han är stor demokrat. En frihetsman. Ja. Jaha. Framtidens juridik, även kommunikation, organisation och globalisering då, skriver man i Dagens Juridik. Och någonstans måste vi säga så här, är ekonomi inblandad i det här? Ja, ekonomi, vad bygger det på? Det kan det vara ett allmänt intresse verkligen? Så där. Hur mycket enskilda intressen ska tillåtas inskränka det allmänna intresset? Och varför? Vad är det enda som gör att samhället kan utvecklas? Jag vet inte om jag kan börja vrida på det utan att bara sitta och rapa svaren rakt ut, rad efter rad, innehållsförteckningsmässigt. Men det är en dålig pedagogisk metod, därför låter jag bli det fortfarande. Ja, ni förstår själva, naturligtvis. Jaha, och så har vi då Trinder Rultqvist, ja. Och han är ju, ja, så att säga, han är som han är, kort sagt. Jaha, och de här bistånden som har skickats till Ukraina, de säljs på svarta marknaden, precis som vapnen. Men kom igen nu för fan, alltså. Ja, det är ju så. Ja, och Turkiet är redo att evakuera stålverket vid Svarta havet. Och som sagt, jag delade den där också, för Conny in som en kommentar också. Så där. Och den svenska regeringsformen 1809 då, ifrån Riksarkivet. Och det där är ju lite speciellt, måste man säga. Det är faktiskt inte alls så pjåkigt att läsa på det här, för det är ganska lätt att koppla då. I det här rent historiskt. Det är faktiskt rätt så tydligt. Det går fan inte att missa ens, alltså. Och sen är det alltså få kopplingarna ända bort. Varför med högsta domstolen, med kungamaktens avskaffande, i verkligen den juridiska delen försvann totalt där då. När det här historien med Ryssland dyker upp och när, ja, när de snor Finland och så vidare. Eller snor och snor liksom. Ja. Och så vidare. Vad som har legat bakom i olika sammanhang där. Ifrån mordet på Gustav III och så vidare. Det här är liksom rätt bra grejer att känna till, alltså. Vad var det man gjorde här, alltså, egentligen? Hur blev det sen? Hur blev de här 200 åren? Vad hände där egentligen? Hur var det amiralen Mats Fogelmark sa häromdagen? Han som var, som SVT så välvilligt hade skrivit, soldaten. Jaha, han vart en sketen lass i ledet, alltså. Det var ju ändå en amiralsperson liksom, på de kamma till sig. Svensk försvarsattaché i Kina, så vitt jag känner till saken. Jaha. Också 200 år. Segkola. Jaha. Vad är det för segkola? Vem var det som var som, vad var det för någon kock bakom den sega kolan? Vad var syftet med den kolan då, som skulle göra det segt? Var det att det skulle bli segt? Jaha. Ja, ja, det kanske var det. Mm. Kanske någon har sett, många har sett det här. Många motverkar det här, men det har inte gått riktigt genom, eftersom informationsrörlighetsriktningen, den har varit alltför vertikal sen tidigare, alltså. Men en gång så släpper det. Mm. En gång så släpper det. Mm. Det blir bra. Jättebra. Det. Jaha, det här med Andreas Cervenka och grindvakterna. Han är ju en, ja, vad ska vi kalla det för, en riktig jävla tönt och ingenting annat egentligen. Men han är kanske snäll då, ändå då. Och han är ju mycket för det här materiella då. Den filosofiska materialismens altare tycker han väldigt mycket om. Och pratar gärna om det här med aktier. Och han pratar ju, ja, gärna om det här med pensioner och såna här grejer. Mm.
Men skillnaden mellan real ekonomi och finansiell ekonomi är inte riktigt lika intressant. Konsekvenserna av den ackumulerade räntekostnadstillväxten. Nej, kanske inte skuld, men... Nej, det verkar inte vara grejen. Nej, fan, det får vara, tror jag. Mm. Ja. Och... ja. I år när börsen rasar blir visserligen ISK mindre förmånligt eftersom det inte går att dra av förluster. Dessutom måste skatten betalas även om sparkapitalet sjunker. Den stigande räntan innebär också att skatten kan dubblas till 0,735% på om man har då 100 miljoner spänn liggande och dräller. Alltså skulle kunna pungslås på en skatt på 14,7%. En dundersmäll som Affärstidningen beskrev. Det är inte okej, men är det svenska politiker? Enligt Dagens Industri finns nu en majoritet i riksdagen för att sänka ISK-skatten. Alltså inget jobbigare än återkalla reformer som visar sig bli dyrare än vad tänkt och därför folkkära. Det han skriver är faktiskt att folket är girigt, och det är ju lite bra för honom i alla fall, att det kommer ju någonstans. Av samma skäl kommer vare sig fastighetsskatt, ränteavdrag, RUT eller ROT blir någon valfråga, för i ärlighetens namn handlar ju politik i slutändan inte om politik utan om att vinna val, och då bygger det på att tillgodose individernas enskilda preferenser, alltså nyttomål, gynna dem ekonomiskt. Så har vi det svart på vitt, så ingen tror det spelar någon roll vad man röstar på i det här, för det har det aldrig gjort faktiskt. Jaha, och vi har tagit upp det här med Ditlev Gotthard Monrad, en dansk politiker, i samband med den här Netflix-serien då, som jag pratade om en massa gånger då. Det handlar ju den gången man, det här sa man ju då egentligen då, sa man ju att första världskriget var väl det krig där man för första gången använde masskommunikationen för att skapa effekter som gjorde att man kunde bete sig lite hur korkat som helst. Men det var inte, det är inte sant då. Alltså, men det är inte vi som påstår det. Utan så vitt vi ser det i alla fall, så är det då den här historien med 1864 när man har fått det danska folk, eller den danska befolkningen ska jag säga, för det finns inga folk, det finns befolkningar. Och den danska befolkningen har man fått i uppfattningen i då att de kan helt enkelt ställa sig till krig då med Schleswig, alltså Schleswig-Holstein där alltså. Och det här Schleswigska kriget, det går ju så där alltså. Och artilleriet är ju inte lika, så att säga, ja, det är inte, ryms inte lika mycket skitsnack i det helt enkelt. Det, när artilleriet talar så talar artilleriet alltså, så annat där till att sig rätta. Och ja, det går ju så där för danskarna i det här. Men man försöker, och den här Ditlev Gotthard Monrad, eller Monrad som man kallas då. Han är väl en rätt så speciell typ, måste man säga, i det här. Och lite grann är det väl som vi läste här senast med, som Conny läste. Det här med Hitler. Och eftermälet här, och man måste skapa den här Hitler-legenden. Och den här masskommunikationen. Styrandet av det här, styrandet av signalvärdet, värdeladdningen, den opinionsbildande effekten som eftersöks. Och då kommer vi in på det här. Självcensur i stövelns skugga, minsann, av en herr Kurt Lindahl. Och som sagt, det spelar egentligen inte så stor roll vilket uppsåt, för det, i och med att informationen redan har börjat röra sig på horisontalplanet så mycket, eller i horisontalplanet, så innebär det att nu skär det sönder de skott som har funnits. Och radion spelade under krigsåren en betydligt större roll i svenska folkets vardag än vad det gör idag. Den var ensam i etern och hade bara konkurrens från utländska radiostationer. Men hur spelade den sin roll då? Och vilken hållning antog den under de år då Europas hörde ett järngrepp av en hänsynslös härskare? Radion ställde lojalt upp på den offentliga svenska linjen, men det uppstod solidaritetskonflikter. Här granskas hur programledningen gav uttryck för det som inte fick sägas i klartext och hur man förhöll sig till tyska inviter och påtryckningar. Dramatiken kunde inte bli stor, men man, här kan man ju säga också, man kan ju ta upp då att själva bakomliggande historien med IG Farben och hur det här egentligen såg ut i grund och botten med den djupa staten, det hade man alltså ingen koll på, förmodligen inte när man skrev de här böckerna alls alltså heller. Så.
Ja, och dramatiken kunde dock bli stor till exempel när den norske stortingspresidenten Hambro, och det här är ju alltså Hambro-familjen det här handlar om. Ja, och det är den här Charles Hambro, det är det här med Maxwell, det är det här med Epstein. Och den familjen finns i Norge också. Man måste liksom förstå att det är inte oändligt många människor. Det är därför man måste så att säga hålla koll på hur de här strukturella flödena fungerar och interaktionen mellan individer också. Det är viktigt alltså. Och det är därför Eleanor Roosevelt säger att då de korkade människorna pratar bara om personer, och lite mer intelligenta människor pratar också om då förlopp, och ännu mer intelligenta personer pratar om idéer. Men nu är det ju så här att om du inte har någon förmåga att sätta in saker i kontext, alltså inte har någonting att relatera till, det vill säga för att prata om de här förloppen, så finns det ju en klar fördel om du kan se personerna som ingår i förloppen, för då kan du ganska lätt sluta sig till vad är egentligen det syftet bakom det här beteendet, och så vidare och så vidare. Det underliggande får liksom inte saknas, om man säger som så. Det är lite det där, va. Och naturligtvis var det nog inte Eleanor Roosevelt som kom på det där då. Ja, han ville i alla fall tala då 9 april 1940 i svensk radio till sina landsting. Och boken lyfter också fram de nya uppgifter som radion tog på sig under krigsåren. Till exempel insatserna för att stärka folkets försvarsvilja, bygga upp en svensk nationalkänsla. Ja, i dagens läge sett till historien vad vi kan notera av förevarit, så blir det här lite dumt alltså. Eller det blir helt åt helvete rent ut sagt. Men lik förbannat viktigt och ta tag i sakligt sätt alltså. Ur arkivens gömme framträdde radiocheferna Dymling och Hugo, Finlandsvännen Järring, programchefen och beredskapsdiktaturen, diktaren Hjalmar Gullberg, dagens diktredaktör Tören Boman och andra stora personligheter såsom eftergiftspolitikens klarsynt och kritiker Wilhelm Moberg och den bitske Karl Gerhard, som alla under krigsåren tilläts gissla den tidens ledargestalter. Och det är ju lite sådär, ja, det lämnar lite fadd smak i munnen skulle jag kunna säga, i den meningen. Det väcker rätt många frågetecken helt enkelt, och jag är inte så där allt igenom förtjust i den delen faktiskt. Ja, vi kan väl säga att det här är någonting som sitter kopplat till Sverige, det har vi sagt som har, så vi kan väl egentligen bara varva ner den delen. Vi får väl anledning att återkomma så att säga. Ja, Sverige, det fria och demokratiska landet där befolkningen får rösta om viktiga saker, det är inte så viktigt kanske, nej. Och som sagt, Jeffrey Epstein, Ghislaine Maxwell och The Blackmail Business, episod 12 var det mycket riktigt, ja, när det gäller det här Free People's Movement på YouTube. Viktigt nu alltså. Och ja, jag vet inte. Det här med Wallenbergs delägarskap i IG Farmen, affärerna med Nazi-Tyskland. Det här finns i statsoffentliga utredningar 1999:20 sidan 194 till 197 och så vidare. Många vill inte höra talas om det här helt enkelt. Man har tagit folk i de här trevliga Mauripol-omgivningarna här, och de har ju hållit på med biolab, och det är så att säga en överste löjtnant och NATO-officerare överlag. Vad beror det på? Hur kan det komma sig? Varför blandar de sig med den här typen av icke-reguljära förband? Hur kommer det sig? Det måste vara allvarligt det där de håller på med. Det verkar som det i alla fall. Ja, Aeroflot köper in flygbolagen, de här som är leasade som ingen kan ha användning för att inte flygas, och Litauen kategoriserar Ryssland officiellt som ett terroristland alltså.
Ja, det blir säkert bra. Det blir säkert jättebra alltså. Ja, och som sagt, när man går bakåt i det här så konstaterar vi att vi har ju gått framåt tidigare. Och när Carl Bildt börjar prata om, lägga upp bilder då på Karl den 14 Johan då från 1812, så kan vi ju konstatera då, och så kan vi inte komma dragande med den jävla frimickleri-skiten, för det är klart han hade det liksom, det är helt givet liksom. Ska man gömma sig bakom kulissen måste man ha en kuliss, så enkelt är det bara. Och ja, som sagt, det var ju tur det här då, till skillnad från våra grannar så blev vi ju inte indragna i varken första världskriget eller andra världskriget, skriver då Carl Bildt, och man vet ju inte riktigt hur. Ja, det, så kan man ju säga. Så kan man ju säga sådär. Och ja, det är en trist historia helt enkelt. Och ja, han har ju fått en NATO-award där av Bildt och har gjort sig lite rustig. Men det som är mest lustigt är så general Jens Stoltenberg. Och det var väl kanske lite överdrivet. Han kanske är generell, men någon general tror jag inte han är. Det är liksom så bara. Jaha, och i Expressen är Vladimir Putin är allvarligt sjuk, säger den brittiska underrättelsetjänsten MI6, tidigare Rysslands chef Christopher Steele, det är han som är i Steele-dossiern. Så det får man ju ta vad det är då, det borde de flesta kunna upptäcka att det är samma person, men det är inte att ge sig fan på. Och ja, vad ska vi säga, Somalia väljer president efter förseningar, och ja, det är väl bara att de får ordning på Dominion-maskinerna som är valfusket på Mello ungefär då, då. Och ja, som sagt, det känns ju som det var flera veckor sedan det var Mello. Det var det inte, det var i förrgår. Och det kan man inte ens tro faktiskt. Det händer grejer hela tiden. Och ja, det blir rätt långt mellan grejerna också kan man säga. För vi har ju tagit upp det och det var bara senare versioner än de här tidigare då. Och ja, vad ska vi säga? Folk som, ja, det kan vi säga. Och Putins propaganda är ju rena rama skämtet då, får Lindberg ur sig. Och jag vet inte. Vad ska vi säga? Vi har redan snackat om honom så mycket så det är inte mycket att säga alls. Alltså. Och den här veckan börjar alltså Michael Sussman rättegången och nu kommer det dra på alltså. Och att det här sker då samtidigt som att Michael Flynn går ut i det här för att inte störa det här. Då, nu är det ju som det är. Så här, nu är vi i en spelväxel och då ansöker vi om NATO samtidigt. Kom igen nu. Det här är inte så svårt alltså. Utan att jag ska sitta och betala om, eller tala om svaren. Alltså. Det är inte så svårt. Det går bra att tänka. Det går till och med att tänka fel och kan man tänka om och tänka rätt. Så att åtminstone hamnar någonstans i närheten, eller närmare verkligheten. Hela verkligheten kommer man aldrig kunna beskriva, men man har lika förbannat en skyldighet att försöka. Och som sagt, det är lite Seth Rich och det är lite allt möjligt som kommer längs den vägen nu. Julian Assange också. Ja, hur var det med den här koranbrännaren i Iran då? Ja. Är det bra det där? Det vart ingenting någonting. Jag vet inte. Vad är viktigt egentligen? För att lura någon, så här säger MSB, för att lura någon måste man ta i ganska hårt. Ett sätt att lyckas är att gå på känslor. Vi vill därför varna människor för om man ser något som gör att man blir riktigt arg eller upprörd. Ja. Alltså, det är det där med känslogrunderna och värderingar igen alltså. Och så kan man implementera då känslogrundade värderingar i människor som gör att utvecklingen inte leder till det som de som utsätts för här kan räkna ut. Alltså man kan lura dem helt enkelt. Oj, det kom som en överraskning. Otur är när, ja, tur är när omständigheter kommer till förberedelser. Och då blir det någon annans motur då för det ska bli noll på slutet. Ska väga upp varandra. Mm-hmm. Kan det vara så de har tänkt? Jag vet inte, faktiskt. Jag vet inte alls. Ja, med det, kära vänner, så tror jag att vi nöjer oss med det helt enkelt idag. Det finns ju hela tiden så mycket så här, så att det, ja, det
tenderar att bli en lite högre frekvens nu i alla fall på mysandet. Och vi får väl se hur länge vi klarar oss. Än så länge tycker jag. Men det här vart ju naturligtvis väldigt långt. Det är jag medveten om. Men hur som helst så får jag önska er en trevlig måndagkväll. Och tack för allt ni gör. Så återkommer vi senast onsdag. Trevlig kväll.